Igår jag lärde mig ett nytt ord. Väntrum. Jag bor i ett sånt. Ett väntrum. Som gammal byråkrat borde du kanske vara tålmodig, men det går inte längre. Svenskar vill inte vänta. De vill prata eller mejla en myndighet. De säger att de vill veta hur det går. Men egentligen, de vill gå före i kön. Jag drömde i natt och jag tände på såna där flaskor med tygtraser och bensin. Tiden som går, du får aldrig tillbaka. Och jag vill inte bli bra på att vänta.